Välkomna till ännu ett avsnitt av Veteranbils TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och jag står här. Jag tror det hamnat i ett Saab-museum här först. Men, vad heter du? Torsten Andersson. Och jag har ju kommit hit för en bil här, men du har ju tagit fram en hel drös med bilar här egentligen. Ja, lika bra att passa på. Ja, det är lika bra att passa på, men det är den här bilen som jag är mest intresserad av just den här gången. Ja. Vad är det för någonting? Det är en Saab 92 A-modell, 51 års modell. Ja, alltså jag tycker ju om den här fronten här. Den ser både glad och ledsen ut på samma gång, tycker ja, jag då liksom. Ja, ja. Ja, ja. Sen såg jag också att de här små lyktorna, lamporna, vad nu det är. Vad är det för någonting? Parkeringsljus. Alltså det är parkeringsljus? Parkeringsljus, positionsljus. Jaha, ja. Var det sånt på den när han kom då? Ja. Det var det? På A-modellerna tror jag. Jag tror det var på samtliga A-modeller. Det var det, ja. Ja, vad är det för skillnad mellan A och B då? B-modellen har ju bagagelucka. Jaha, så det här då, den här har du alltså inte bagagelucka då alltså? Nej. Nej, det har den inte. Det är ju rena resebilen här, lite stort lock där. Ja. Som, i med, ja. Så den här, då måste man också A-modellen ha en annorlunda bakruta ja, också då? Ja, den är ju mindre. Ja. Så kommer man ju åt bagageutrymmet genom att fälla rullstödet. Jaha, det får vi titta på sen då. Ja. Men vilken, den är ju, herregud, den här bakänden, den är ju... Ja, den har ju verkligen sina rötter i den här ursabeln. Det ser man ju här vid då fortfarande allt uppe då. Ja. Ja. Fasen. Ja, det är första gången jag ser en Saab att ta på. Ja. Utan bagagelucka. Ja. Jag vet inte vad de tänkte på att de inte skulle ha det då. Men det kanske inte behövdes. Var väl kanske besparing. Ja, man vet aldrig. Därför jag har sett att det fanns någon som Saab-fabriken har byggt om som var utav de tidiga. Och så var det bagagelucka. Ja. Så jag har sett då. Det finns det. Vad snyggt den är. De här baklyserna, det är de som var då? Vad blir det? Nej, det är inte blinkers. För det är ju... Nej, det är pilar på den. Det är pilar på den här. Ja, det är bromsljus och bakljus och skjutbelysning. Ja, för det är pilar på den här. Ja. Semaforer, som en del bilmärken säger, har jag lärt mig också. Och de där är ju riktigt glas. Det är det? Ja. Jaha. Ingen plast, utan det är glaslykt. Åh, fasen. Men, jaha. Men det är lacken då, jag menar, är den original eller? Ja, det är originallack på den. Så det är den så som den kom från fabriken också? Ja, jag ser ju det lite när man tittar lite, så ser man lite märken. Då förstår jag varför det är lite märken. Det finns ju lite skavanker. Ja visst, jag ser här lite lätt sprucket kanske, det är sådana här cellulosa. Och det är ju den här flygplansfärgen. Ja, ja, det är det ju. Så den var förmodligen jäkligt bra var det. Ja, lite bucklor och... Ja, jag ser det. Nu när jag tittar liksom lite väl mycket putsat här på några ställen. Det är någon som har putsat. På lacken. Ja, det är helt otroligt alltså. Och här undrar jag om inte det har runnit på omsvätskan någon gång, tror du inte det? Jo, det har nog fastnat gjort det. Ja, det är typiskt. Ja. Ja, det är alltså helt original. Alltså ja, det är ju chockartat, det är det. Plus att se allt det med andra sabbarna som står här också. Ja, fasen vet du. Ja, vi pratar lite hur du hittar den här bilen sen när vi kör lite då. Ja. Men jag är helt chockad. Fullständigt. Men inredningen, hur ser den ut nu då? Nu är vi spänt för att vänta. Den är i originalskick. Det är originalskick? Ja. Det är original till och med? Ja, så det är det. Det är två knappar som har ramlat in i passagerarstolen. Jag såg du hade en liten pinne där. Ja. Ja, så kanske det var det. Så det här alltså, det är alltså så som den kom från fabriken? Ja, det är det. Det är det? Ja. Och ratten och alltihopa det här, det... Ja. Herregud. Det hade överdragsläsel på när bilen sattes i, när bilen var ny. Ja. Alltså, det är en massa såna här konstigheter här runt. Är det eftermarknad? Nej, det är original. Det är det? Ja. Jaha. Vad är det här för då? Här har vi vindrutetökare. Okej. Någon, där är väl fläkten. Jaha. Ja, fråga. Kommer inte ihåg. Nej, jag tänkte vad är... Pilarna där uppe. Jaha, där var pilen. Ja, precis. Ja. Nej, för det är ju rattväxel. Hur många växlar är det?
3. 3? Jaha, då blir det ettan neråt då, eller? Ja. Och backen uppåt och sen trycka ja. Ner och trea och så. Nej, tvåan uppåt och trea ner. Tre. Ja. Rackans du. Ja. Och så snyggt ställe för startnycklar. Ja. Och det är ju bara att vrida på tärningen med den sen är ju startspaken där. Du drar alltså i vattnet. Den? Jaha. Ja. Det är det? En vajer till startmotorn där. Jaha, gud där. Alltså. Herregud alltså, ja. Men då är det den där stackars bagageutrymmet som man blir lite intresserad av också. Ja. Men du sa, jag ser det är någon ledrem där vid det. Bara häkta den. Är det bara häkta den där? Och fälla sätet där. Så då alltså? Ja. Och sen är det så att säga. Ja, bagageutrymmet. Ja, det var ju inte världens smartaste. Även batteriet sitter där under en lucka. I alltså du när den här? Under den. Den ja. Ja. Jaha. Ja, just det. Där flyttades ju... Nej, ser man ju att det här är ju inget rostlagrat, är det ju inte. Nej, jag ser. Det är det inte. Nej, nej. Herre min gud alltså. Ja. Det är ju helt suverent. Du sa, ja. Och det är också originalsätet där bak och allting då. Ja, det är det. Ja. Men det här måste ju vara eftermonterat. Bältena måste vara eftermonterade, för det tror jag inte att det fanns. Nej. 51. Nej. Då är det ju motorhuven då. Ja. Hur får du upp den då? Det sitter ju en spak under panelen här. Alltså under den? Ja, den är det. Han var redan öppen. Han var redan öppen, ja. Ställer vi den framåt. Mm. Så ja. Ja, då har vi ju hela motorn. Ja. Men jag tyckte du sa, när vi pratades lite in, motorn råkade inte vara original. Nej. Nej, den är bytt 1970. Jaha. Sonen i familjen som hade den då... glömde hälla i olja. Jaha, så inte i motor men i bensintanken. Ja. I bensintanken, ja. Ja. Och så det resulterade ju i att motorn skar. Och så den skar då, så vad byttes då? Var det blocket? Eller? Ja, det var ju ett utbytesblock då. Okej. Okay. Som så sattes in. Ja, men den är likadan som den som var då? Jajamän, det är den. Ja, det var ju ett litet missöde som vi kunde ha undvikit, men okej. Okay. Ja. Så är livet. Jajamän. Men den blir inte trimmad då på någonting på någon extra häst? Nej. Han fick, vad är motorn på då egentligen? Den är på 25 hästkrafter. Okej. Okay. Tvåcylindrig, tvåtaktare, 764 kubik. Ja, det är ju toppengrejer det vet du. Ja. Toppengrejer. Jag menar... vattenkylaren är ju större än motorn. Ja. Som alltid på dem. Ja, det finns ju ingen vattenpump på de här. Det gör det inte. Nej. Det är ju någon termisifon. Okej, vilka fina ord. Du kan det plötsligt. Ja, jag vet inte vad som rätt. Men ja. Det består ju av att varmt vatten stiger. Jaha. Så det stiger ju upp i kylan och så sjunker det när det blir kallare. Jaha, det är ju typiskt så. Det är ju en självcirkulation. Jaha, det var det. Så det ja, men det finns bränslepumpar för mig så någonting i alla fall. Den styrs ju via vevhuskompressionen. Ja, okej. Okay. Jaha, så det finns det där vid. Ja, det ser man. Ja, så det är inte som våra östtyska vänner då som har bensintanken högt och sånt där då va? Nej. Nej, den är ju rätt modern egentligen, för den är ju tvärställd motor och dubbla tändspolar. Ja, just. Visst. Herregud, hela axlarna. Det är inte, vad du vet, bytt axlar eller någonting, jubel, eller? Jag har renoverat de yttre drivknutarna, men om det är bytt några axlar tidigare, det vet jag inte. Nej. Det är ju fantastiskt. Jag menar, det man ser ju här liksom, det är men, ju... Men det är ju originalknutarna som jag har renoverat istället. Ja. Herregud, vet du, det är ju helt fantastiskt. Sen har du... Den ser jag också, sen har du då chassinummergrejen här vid då också. Ja. Gud, det är inte högt nummer ändå då. Nej, 4093. Ja, men då blir man ju lite intresserad av hur den här bilen puttrar fram egentligen. Trodde man kan få provköra den här bilen då? Det tror du? Ja. Men då kan vi inte stå med motorhuven här, då får du slå igen den lite. Och så är det bäst vi slår igen locket, så vi ser någonting. Ja. Och sen blir du lite otäckt för dig då, att då får du gå in på den sidan. Ja, så bara låsa bara... huven där först. Ska du låsa huven? Ja, för annars öppnas ju den när du kommer upp. Ja. Vadå, det borde ju vara trycket ner egentligen då? Ja, det kom in så mycket luft genom grillen och så det lyfter på huven. Så om du går över på andra sidan så får vi se vad som händer här då. Får jag inte igen? Har du? Det blir spännande. Ja. Saab. Ja. 51. Ja. 92 står det där vid. Jajamän, stämmer. Ja. Och nu
nu vrider jag på nyckeln hemma. Vad gör jag nu då? Vad har jag? Drar du i startvägen? Ja, det var den. Ja, det var den du förklarade innan här idag. Okej. Okay. Ja. Så lite gas då, ja. Ja. Och motorhuven är infälld nu då. Nej, men. Och så var det handbromsen. Ja. Och så egentligen är det ju, ja. Ska vi se om vi klarar oss här med då. Du sa att han, ja visst ja, backen var i nu här. Ja. Då var det ettan ner och tvåan upp och trean så, ja. Ja, men. Ja. Du sa att han kunde vara lite kinkig på tomgång. Ja, det är han ibland. Ja. Och det lär ni få märka. Ja. Så. Det lär märkas. Och var det körriktningsvisar också. Ja, men. Den här. Kom bilen. Ja. Ja. Jo. Som sagt, den här bilen. Den. Hur lyckades du komma över den egentligen? Den köpte jag på Holmgrens bil i Värnamo. Jaha. Ja, jag menar, vad då som... När då? Jag menar den här... Jag köpte den 96, tror jag. Jaha. Okej, okay, så den... Men varför just Holmgrens? Var det om som återförsäljare eller vad då? Eller vad var ja, den? Jo, det var ju Saab återförsäljare i Värnamo. Ja, ja. Men varför kör vi oss av med en sån här pärla för dem? Ja, det verkade ju inte intresserad av den. Så det var mig att sälja bilen helt enkelt. Jaha. För den stod i ett fuktigt kallager. Ja, ja. Och, men du hoppade inte på direkt att du köpte den? Nej, det gjorde jag inte direkt. Jag försökte faktiskt sälja den först. Och det var en norrman som var intresserad. Jag hade med mig kort på den till Saab-marknaden i Linköping. Ja, ja. Men han kom aldrig och tittade den här honom. Jaha, han får ju skylla sig själv för han gör som heter honom. Ja, det får man göra. Och det var väl bra att bli ja, men hur kommer det sig att du sen då ändrade uppfattning egentligen då? Nej, jag tyckte att den skulle inte stå där. Den stod och jag jobbade ju på Holmgrens då. Ja, ja. Och bilen stod i vägen för vår verksamhet helt enkelt. Ja, ja. Så... Då tyckte jag att vänta, jag köper den. Ja, ja. Och då gav du ett skambud? Ja, ja, det gjorde jag. Och det gjorde, och det gick inte hem eller? Ja, eller gjorde det? Nästan. Ja, det gjorde det. Jag lägger på en tusenlapp. Ja, okej, okay, okej. Okay. Så det var en bra deal du gjorde egentligen där med då? Ja. Ja. Och då var det, sa du, det var 2000, nej, 90, 96. 96 då, så du har haft den här med bilen alltså i över 20 år? Ja. Så det, ja, men då har jag till och med haft den i 22 år har du haft bilen. Ja. Men innan den kommer till den här Saab-handlaren då egentligen, hur förhöll det sig ägarförhållandet då? Ja, första ägaren var ju en fru Almberg i Bromma. Jaha. Som hade den och hon körde med bilen till 1975. Jaså? Sen den var ny då. Ja, ja. Det var då du sa att under den tiden fick de byta motorn, fick de göra ja. Fick göra, för sonen glömde ju hälla olja i bränslet. Ja, jo, och nu stannade bilen, gjorde han. Ja. Så han har lite kinkighet med det, men då får jag också praktisera att lägga i backen här, men också märker jag helt plötsligt då. Ja, så hon hade den alltså då till... Ja, sen hon hade kvar bilen, hon körde till 75, men hon hade kvar bilen till 84. Okej. Okay. Ja då, okej. Okay. Och sen vad tog den vägen sen då? Sen hamnade den i Tofteryd. Jaha. Och du minns jag ju inte vad han hette. Nej, nej. Men det är Tofteryd här runt i Skillingeryd då, ja, eller? Ja, ja. Okay. Det kom jag ihåg igår, men idag... Ja, jo, men det är så, vet du. Det är ett mänster har man ju allihopa. Ja. Men han var då sen sålde han den vidare då till Saab-handlare sen eller? Sen sålde han den vidare till dåvarande Saab-handlare alltså, dåvarande. I Värnamo. Jaha. Gunnar Berglund heter han. Och sen gick ju hans firma i konkurs och då köpte ju Holmgrens upp. Jaha. Den Saab-återförsäljningen i Värnamo och då ingick ju bilarna i. Ja, naturligtvis. Ja. Ja, ja, men och sen när du har tagit över den, menar, vi sa ju att skicket är ju det så som principen är när han kommer från fabriken med åren som har gått egentligen. Ja, visst. Så, du, men vad har du gjort? Ja, men du sa, vi hörde då att du har gjort lite vid
växel, det var väl drivknutan och sånt där då har du gjort. Drivknutan renoverade jag och jag har renoverat bromsarna. Ja. Jag har bytt huvudcylinder och hjulcylinder, slangar. Sen har du varit på motorn lite också, för gasen också, som du också påpekar för mig. Ja. För 15 år sedan var det. Han var ju ett lapp i spelaxeln. Ja. Vi svärvade lite spår i spelaxeln och satte i o-ringar. Ja, ja. Det tog hög tid att byta de här o-ringarna igen. Jo, jag har ju redan haft en falör här vid, men kan ha bott på mig, kan ha bott på att jag, ja, jag, bilen. Jag är ju så van vid det. Ja, du sitter ju. Ja, du gör det. Det är därför jag aldrig har blivit av att jag... Nej, just det. Vet man hur man ska fixa det så skiter man i det. Ja, precis. Jo, tyvärr är det ju lite så. Är det ju. Ja. Men jag måste ju säga att han går ju förutom det här malören då, som vi kanske har med en till då, men han går ju faktiskt, det är ju, den känns ju bra. Ja. Hur mycket har den gått igen? Det står det 8000 här står det. Ja, det var den har gått. Den har inte slått runt alltså? Nej, det har inte gjort. Den är ju, det är ju rätt lågt. Ja, sådär. Den är på så många år. Ja, det är ju otroligt lågt är det ju egentligen. Ja. Men fan, känns ju inte helt modern, men den känns ju som, den här kan ju säga att den är stressad inte för mycket, men i princip, jag menar 80-90 lär ju lunka rätt lätt. Den här bilen. Ja, 80 går väl bra lite. Det gör det? Ja, det gör det. Det gör det, okej. Okay. Jag trodde nog 90 här, men okej. Okay. Ja, då blir det lite... Ja. Men han det är ju... känns lite ansträngt. Ja, men han är, men han är ju gjort för såna här vägar, det känner jag ju. Ja, det är det. Det är liksom, det är hans modersmjölk är det. Ja. Nu säger han, men ja. Ja. Okay. Ja. Jag vet inte varför. Den får jag med, ja. Ja, det gör du. Ja. Nej, och den går ju väldigt fin på små grusvägar. Ja, jo, men det är ju lite sånt som det är, den är gjord för egentligen på den tiden var det. Ja, visst. Ja. Nej, det är ju, måste säga att det mest roliga med den här bilen, det är just att det är bakluckan som fattas. Ja. Man kan tänka mig på den tiden att de måste ha varit väldigt irriterade. Ja. Men just nu så är det ju fruktansvärt charmigt. Ja, det är det. Ja, ja. Ja, det är, men har du några andra planer för den här bilen framåt? Eller är det är bara just den här med lilla spelet där som kanske det är? Ja, får vi försöka. Ja. Vårda den och behålla den i det skick den är. Ja. Jag menar, hur mycket rullar med den på år? Jag menar, kanske är det längsta den kommer rulla på den här färden här vid, eller? Nej, det blir väl några mil till, men alltså det är inte många mil per år. Nu ska vi veta om den stannar när den gjorde den. Det var det mitt fel där. Jag dubbeltrappade inte det pumpade där vid då. Det är mitt fel där med. Ska vi se här, då ska vi rulla ner och så ska vi vända här nere, pojkar och flickor. Ja, nu rullar vi in här och så rullar vi in där vid då. Ja. Ska vi se om vi kommer runt här också. Ja, jag tror jag tar en rackans lång sväng här med. Ska vi se om vi får igång den här med. Det lär vi få. Så lägger vi ettan med en gång här med. Ja. Men så här var det ju förr i tiden. Ja. Ja, men här, man var ju, det var ju så med bilarna var. De var lite så här nyckfulla. Ja, precis. Så de var. Jag tycker om de här semaforerna, det gör jag faktiskt, måste jag ju säga. Och den är ju förhållandevis rätt seg, men nu gick jag upp på tvåan rätt snabbt här. Ja. Måste jag säga, men det var ju inte många hästar då, var det 20? 25. 25? Ja. Så jag menar, den gör ju sin grej, men fasen vet du. Det är ju vad som behövs ungefär. Ja, det behövs ju inte mer. Nej. Nej, man kör inte köra. Det är ju ingen E4 eller någonting sån här motorväg. Men där är det inte roligt som sagt att köra motorvägen. Nej, det är det ju inte. Nej. Nej, det är ju så. Hänger man ju inte med i tempot. Nej, men det är ju de här vägarna. Är ju, oerhört. Så menar, åker man något längre så letar man ju efter småvägen. Ja, jo. Det är ju betydligt roligare. Ja, du kommer ju inte fota fram ändå. Gör det ju inte. Nej. Sagt, otrolig historia där liksom att den gick upp i Stockholmstrakten förstår jag då, alltså för bakskyltarna då. Ja, Bromma. Ja.
Men det var egentligen en liten tweak på den här. Egentligen första ägaren har du väl inte riktigt nämnt egentligen, va? För det var ju frun, sa du ju. Ja, det var ju hennes man som köpte bilen. Ja. Tidigt 52 eller någonting, eller sent 51. Jag har pratat med deras dotter och hon sa antingen våren 51 eller våren 52. Ja. För sen avled ju han på sommaren 52. Ja. Så var det ju frun som, ja, som tog över då. Tog över bilen. Så det var ju också, jag menar, på den tiden så var det ju svårt att få tag på bilen och hela köret var det ju då. Och så på, ja, Mackans öde egentligen då. Den här mannen, han hade någon firma ihop med sin bror, så hans bror köpte en likadan också. Jaha. Okej. Okay. Just det, det är frihjul på den här så jag behöver ju inte frikopplaren. Nej. Det är ju därför jag får motorstopp när jag börjar komma på det. Ja, men... vet du, då klarar jag hålla lite, vet du. Ja. Ja, då kör vi fram med den här bilen till samlingen. Ja, just det, undrar vad det var för lampa som lyste, men det var ju semaforen, körriktningsvisaren. Ja. Så vet du, då fick jag stänga av den utan att den stängde av sig själv. Ja. Fantastiskt kul det här då. Ja, jättekul då, det är de mer.